Alla nyfödda barn i Sverige kommer att testas med PKU-provet. I det provet så undersöker vi ifall barnet har en av 24 olika metabola sjukdomar. En av dem heter CH. Vid CH så föds barnet med en kortisolbrist. På grund av det så kommer man få ett överskott av manliga könshormoner från binjurbarken. Och det här överskottet av manliga könshormoner kommer att maskulinisera den svårt sjuka flickan framför allt. Mer i manlig riktning, så att hon föds med maskuliniserade yttre genitalier. Vid andra sjukdomar som ingår i PKU-testet så har man svårigheter att bryta ner saker vi äter, kolhydrater, fetter och proteiner. Och det här medför att man får ansamling ofta av olika giftiga ämnen i kroppen som då kan påverka barnets utveckling. Det vi är intresserade av och studerat under många år, det är dels hur olika behandlingar påverkar barnets utveckling. Och vi lyckas ofta, men inte alltid fullt ut, beroende på att de behandlingsstrategier vi har idag inte är fullt optimala helt enkelt. Vi når inte ända fram. Men förhoppningen är att man i framtiden ska kunna hitta nyare behandlingsstrategier, men även att utvärdera de nuvarande strategierna. Och det är det som är målet med min forskning bland annat. Och titta på hur de här behandlingsstrategierna påverkar den kognitiva utvecklingen av hjärnans struktur och funktion hos det växande barnet ända upp i vuxen ålder.